そうかな。Little busy. Först när jag ska gå ett tag. Det måste man smaka om det är gott. Ja, det är gott. Det kan man äta. Ja. Oj. Oj, oj, oj. Ja, det är den lilla filur. Kom här. Kom, kom. Det är svårt att filma när den, bara är kring fötterna. Busig. Är den någon busig då? Ja, kom då. Oj. Vad bytig du är. Kolla. Ja, kolla. Oj, det är berg. Ett års berg. Ja, hur kommer man upp där då? Oj. Oj. Hjälpa till lite. Oj. Ska du ner igen? Nej, men han kan nog. Ja. Ja, nu ska jag upp igen. Upp och ner. Oj, vad tog du vägen? Oj. Här är din lilla skrutt. Oj, nej. Nej, vad skulle du nu? Ja, titta. Är det lite busig? Ja. Ja, titta. Ja, vad gör du? Vad fin kille. Ja. Oj. Vi kan gå lite här också. Kom då. Kom. Jag skyndar dig då. Oj, kom. Ja, kom då. Det var så kul att vara ute. Ja, det är så kul. Ja, kom då. Ja, duktig kille. Oj. Ja. Ja. Oj. Oj. Oj.
Ja, det kommer. Ja, det är fin kille. Så vi går. Kom nu. Kom här. Duktig kille. Oj, duktig kille. Kom då, oj. Oj, jag kan, vet inte vad jag ska. Ja, men jag vet inte vad jag ska säga. Vem ska jag springa till? Vem ska jag springa till då? Ja, vem ska jag springa till då? Va? Ja, vem ska jag springa till? Oj. Vem ska man springa till? Oj. Nu vet jag inte om jag får med dig. Hej killen. Tror du det är jo. Hej killen. Hej. Hej lilla godingen. Oj. Nu skuttar vi. Ja, det var inte det lättaste det här. Oj. Oj då. Ska du bita kameran? Ska du bita i kameran, din lilla skit? Ska du bita i kameran? Oj!